Hemifrån Jakobstad, numera bosatt i Stockholm och frilansande regissör och koreograf. Jag jobbar på de flesta finlandssvenska teatrar och har senast gjort Stormkärsmaja här på Åbo Svenska Teater år 2015. Och man kan väl säga att ett av mina trademarks är att jag alltid jobbar med olika former av musikteater. Jag jobbar ofta väldigt koreografiskt med väldigt fysisk teater. Samt att jag alltid gör en form av ensembleteater där det är ensemblen som berättar. Sen är jag mycket fascinerad av att istället för extrem scenografi så tycker jag om att använda ensemblen för att skapa ensemblens kroppar för att skapa platserna där vi befinner oss i pjäsen.